Nu hörni, är det dags. Och ni har ju varit helt fantastiska. Vi har fått in nästan 100 solrosor. Ja, alltså kolla här. Uppdraget var ju att odla den högsta solrosen, så Karin får se din då. Jag har den här, kolla. Alltså, wow! Men du hade väl inte ett rött hus? Det är min grannes hus, förlåt. Fuskat igen. Kanske lite, men kolla nästa bild där. Där är min riktiga. Snyggt! Du behöver väl inte fuska, den var ju jättebra. Ja, men det har ju blivit lite av en tradition tycker jag. Sant. Själv så hade jag ju helt missat det där med att det handlar om uppdrag ute. Alltså, kolla här. Ja, men Frasse. Ja, den har stått inomhus hela sommaren, så därför är den så här slapp. Ja, men du har en liten blomma i alla fall. Det ska jag ha. Man kan väl säga så här, Frasse, att du är inte en av dem som är med i toppstriden, utan här är de fyra finalisterna. Vidar från Eksjö. 3,77. Alltså, wow. Felicia från Gusum. Alltså det ser man ju att de har fin jord i Östergötland. Verkligen. Och det här är Ella och Hedda i Täby. Erik från Eskilstuna. Snygg poster. Över 4 meter är den. Och ni får första pris allihopa. Varsin lilla Aktuellt-väska. Stort grattis! Och så har vi ju Frasses specialpris. Ja men visst, och det går till Elliot 7 år för att han lyckades med det som jag inte gjorde. Nämligen att odla en snygg solros inomhus. Ja, det är inte lätt ska ni veta. Nej. Jag har faktiskt också ett specialpris och det går till Oliver 12 år. Grattis! Ja, varför? Ni ser ju själva på bilden. Fantastiskt jobbat allihopa! Verkligen! Vi är så imponerade!